Okej, här på Gynnestams har vi varit väldigt aktiva i vad då? Polismyndighetens ansvar här ute i samhället. Inte bara ansvar utan hur de facto jobbar de mot det här som pågår i vårt samhälle. Mona A. Persson, ett program med Jenna Gynnestam som finns inne på vår kanal just nu. Utsatta barn, unga kriminella. Vad är det som gör att människor väljer att gå in i en kriminell livsstil? Att bli rekryterad av gäng snarare än av samhället? Det kommer vi utforska det samhället. Jale Poljarevius, polischef för Region Mitt Sverige, har ju ett väldigt utforskande samtal. Det dödliga skjutvåld, enligt Brå låg vid botten, det accelererade och försvunnit upp. Hur förberedde sig polisen för det här? När de börjar se det här, vad hände? Hur skiftar det? Framförallt, våldet riktas mot de anhöriga. Vad händer med polisens resurser? Mängdbrotten, löses de inte? Hur får de anhöriga skydd? In och lyssna på Gynnestams allihopa. Kom ihåg att prenumerera.